fuck det här, utan... Får man ersättning, semesterersättning och 35 timmar övertid typ. Vad fan är det här, William? The fuck is this? Fuck? Varför får vi börja med... Ja, han fick den. Det är fan the big one alltså. Varför fick vi börja med det här? Någon nytt grej som... Fyra? Kan vi bli olika här? Kan man få längre dock kanske? Ja, då är det Dark Tower Bill då. Någon fick ju välkost någonstans, jag siktade på den, så nu var det väl. Jag fick så rök. Nice. Sämst av de andra. Jag dök en direkt, tror jag. Brogvalk fick... Scalar healing med AP där. Healing med AP, vadå healing? Ja, men det är så ult ja, healing. Ja, det tror jag. Ja. Broder, ja. Då får jag ingen jävla arkstar. Cybernetic är ju inte bra heller. Chrono, ja. It's not you. Bow before your queen. Stargard. Jag tycker jag vill, jag vill sälja min Soraka. Det är inte så nice. Nej. Vad som åker på. Ajsa. Rabbar dem på Sorak. Ja, hon healar för 600 istället för 4. Ja. Det var inte så mycket mer. Revenans. Oh my god. Äckelblitz. Fuckar mig alltså. Fuckar blitz. Helvete jag fuckar blitz. Han har inte haft blitz även. Hon healar ju fan hela lag för 600, det är fan broke. Spellpower, healar hon ännu mer nu eller vadå? Mm. Nej, gör hon inte alls. Mm. The fuck, GA, jävla Irelia. I got äcklig Irelia. Varför fick alla äckliga gubbar då? De heter Velkos med B-sorg. Jag mötte en... En Irelia snubbe med... Han har redan en massa items och skit. Varenda jag hittade är en massa jävla cybernetics. Jag ska köra till stället, fan. När vi forsar... Den skit. Helvete. Det är a bit better, yes. Mm.
tillbaka igen. By Laxus. Ja, han ser inte god. Han är inte vildbina som vinner. Nej. Det var ingen bra. Fuck. Det var snart sådana. Vad ska jag ta här? Tear. Ja, det är tear så. Nej, han tar min syndare, det är korrekt. Nej, jag skulle tagit Tom sedan. Han tog min rum. Han plockar gula. Jävlar många lånas. Banka på lånar du. Vaken heal. Han är död. Nej, jag ser. 1700 där, what the fuck. Ja, det bygger nu. Infiltratör. Kassar den är rätt strong, alltså. Börja med Durkstars. Jag står att man kan ha 9 Darkstars. Finns det än så många? Det gör det inte. Jag vill bygga item. Jag har inte blivit... Fuck off, dude. Have hope. For life. They will remember my name. Fan, det finns ingen dag, så att du måste ha någon med som kör det. Visst du det? Han har snott alla Darkstar gubbar. Kolla men... Nej. Spatual. Två spartana! Är du också det då? Nej, jag fick två knyter. Jag fick två spartaner bygga på samma runda. Det har jag aldrig sett förut. Har du varit med honom någon gång? Nej. Vad ska jag göra? Man ska sätta in en till gubbe direkt eller vad ska man göra? Jag gör fan det, alltså. Eller ska man kanske vänta och göra såna här, göra Darkstars typ. Darkstar gubbar. Ska man klippa in en Irelia eller nåt? Level 6 vet du, fy fan. Varför kör alla med Blitz? Det ser jag ihop. Alltså nu blir jag riktigt strong. Sjuka som fiss och grejer. Vind 2003. Mina med är odövliga, alla går ner till 1 HP. Hila mig upp till dig, fullt HP.
Bind 2003, han är odödlig. Jag krossar han som ligger först. Han som börjar. Fan, jag krossar ju dig en sekund så. Jag är tydligen strongest för dig mot honom. Kan jag köra? Tail kanske? Tail är open. Varför hotar den jäveln i frågan ass? Vill du få in en infiltratör vill man ju få in. Åh, han ser strong. Här går han. En blitzjävel. Nice. Kroka in min Soraka. Det låter inte nu. Hon dog där. Den är gegg. Ja, vilket typ. Det är slump som kör infiltrators alltså. Han som är gett. Jag rådde inte på infiltrators. Fy fan vad förlåt. Han Malfoy är fan odöd. Ja, jag vet. Står bara en karma med frozen out i mitt. Nice. Du har också Darkstar eller? Jaja, visst hörni. Åh, det är så korkat. Vad gör du det? Så röka till, fy fan. Är det du och jag som kör Darkstar? Skojar du nu? Varför väljer du allt samma som jag? Varför väljer du samma som mig? Holy shit, bra för det. Herre min G, alltså fy fan. Vi kommer båda få förlora för det här. You are choosing the same. Du fattar väl själv att vi kommer förlora på den här. Ja, vadå? Jag har kört sen början, vadå? Jag pickade ju inte av sig gubben i början. Ja, det gjorde jag med. Nej, det gjorde du inte. Backa inte ett skit. Men fan, blitzjävel alltså. Ja, jag har börjat kontra blitz nu. Han blir väg och blir som håll. Jag börjar nå det jävelskap. Fan, min kök väg upp. Jag kommer dubbelknut nu, vet du fan, oh. Dubbelknut. Nya meter när man upp bites så fort man får dem. Vad? Jag kommer spara två. Ja, en till spara två. Jag ska köpa Soraka, nu är det Soraka två. Jag ska inte köra henne ändå. Min gin två. Jag behöver gin där, behöver jag. Det är min. Nej, han är min tror jag. Han är min tror jag faktiskt. Åh, hello. What? Vad gör du? Nej, han fick Arelian. Excel. Han tog min rum, vad ska jag göra? Jag kan ju bara ta någonting och sälja den. Vad existerar man? Like the first guy just taking the item. Vad får man bland annat Negatron Cloak och Portal? Vad får man då? Ja. Jag måste veta. Jag kan inte kolla det. Star Guardian Trait? Nej, det vill jag inte. Tror jag inte. Eller vill man det? Ja, nu får jag åka, fy fan, nu får jag åka. Fy fan, jag får åka. Ora. Jag får folk. Kom igen så röka ulta för fan. Nej, alltid debuffat, det gör det. Och allt jävla med top. That is what you like and see. Bruffa, bruffa, bruffa. Broda mot bruff. Chilla en runda till, fuck it. Det ser ju att den liken. Jag kan chilla en runda till. Och det är... Han har ju 6 Darkstars nu, homie. Han blir skräp. Vad fan är min gen? Nej.
inte fått några items än, känns som. En till negativ block. Men det kan jag faktiskt se. Celestial. Och han äger mig. Fy fan vad han äger mig. Nunex, vad kör han? Blasters. Han körde med totalt. Buddy disconnected from your channel. Jag är fucked alltså. Ja, vad gjorde jag nu? Åh, vad satt jag in nu för något? Att jag vinn. Ginn är ju den värdelös carry alltså. Jag har två sådana inåt. Jag har två luxäter inåt, jag visste inte så. What the fuck? Tryckte jag fel också, perfekt. What? Han blev one-shotten? Av vad? Jag behöver fan items till min chaco alltså. Items till min chaco och items till min... ...ging eller något sånt. Men det är för jävla vittne så det heter den. You don't even know what this is. Hur är det nu då? Men vadå? Exeira. En halva nu. Hade inte jag en handske, what the fuck? Jag är lurad. Okej. Okay. Gasper och Shoji är bra på Chaco. Det är fan det är alltså. Jag vet inte om du är seriös, men bara sån här skit. Nej, jag vet inte fan. Ifan, min XC sprängde hela deras lån. What the fuck? Han är till en Dark Star Sorcerer.
Ja, det är perfekt. Fyfan, han sprängde lite rätt hela skiten. Jag har ingenting att göra med min spatuela, jag vet inte vad jag ska sätta in för om jag ska levla, jag vet fan alltså. Vanguard kanske? Mystic? Mm. När han drog in min särat där var det fucking blitz. Han snubbar en jävla obebild alltså. Han snubbar en jävla obebild. Han som heter, eller vad han är, Luis då. Fucking bild alltså. Mech Pilot Valkyrie Sorcerer Infantry. Du åker nästan på. That's not nice. Jag får ju åka som fan alltså. Infiltrator or something? Wait for it. Yeah. That is the question. Yin känns inte värt den här kompen. Det är han inte ens. I am the fact. Fuck, jag glömde ändra min position. Så här att han blir insulin. Jag vill dö nu. Ja, jag är död. Rip pilot. Jag dö. Vill du att jag... ställ den på fel ställe. Jävla blitz alltså. Åh, jag orkar inte alltså att jag åker ut. Så jävla drygt. Blitz alla fuckar typ. Mig varje gång alltså. Darkstar verkar värdelös nu. Det verkar fan det alltså. Ja. Totalt värdelöst. Vi vill ju one-shotta av allihopa. Så är det inte vad står där så. Jag vill med i den här metan alltså. Det verkar typ efterbryden. Blitz, för fan ger det. Eller Blitz är ju fel. Nej, det hjälper inte. Eller? Jo. Det gjorde det för. Jag vill upp i level alltså. Sopa in min fiss. Jag hittar en till spatuel. Det går nog inte, för jag dör om jag åker på båten. Är han värd att sätta in? Nej, jag vet igen.
sova, eller hur? Euro. En särta. Precis vad jag behöver. Sugarna? Nej. Frågan är om jag har råd att levla. Tvekby. Här står det. Åh, fy fan, vad är detta? Är det kvar den eller? Min i söret har exploderat lite sen. Övligt. Fy fan. Skojar du eller? Hur mycket är det en grej jag har haft någon gång? Echo 2 av mig. What the fuck bro? That's crazy. Och på det kröprunda med alltså. Ett crazy game. Crazy fucking game. Skulle bli en kombi. Fan vad jag mosar alltså. Helvete så rider. Men vad är Zero typ? Han, alltså han är lite ett one shot i hela slag. Kan man säga det är hans damage? Zero, ja. Zero gjorde 7100 damage. Shaco 3000. Det är min enda damage. Jag har en Echo 2, jag har en Zeta 2 och en Echo 2. Båda är legendar. Jag har haft sån jävla tur alltså. Det står en jävla Kai'Sa 1, en jävla... Den här är Kai'Sa 2, Lux 2. Vad är Kai'Sa nu?
Infiltratör. Du är bara en fiss och en fiss 2 också. Spatuera lägger på bänken här. Jag har inget att göra med det här alltså. Men då har du, vad ska du fiss i dig? Fyra infiltratör. Ja, du ska fyra infiltratör. Det är det här. På Blitz in så här att du är grejer alltså. Jag vet inte, jag mosar fel hot alltså. Ingen som kan ta mig. 6 Darkstar, 2 Sorcerer och 4 infiltratör. Det här är ju brutalitet alltså. Fast det är fortfarande en som har 46 HP, de vägrar åka ut. De vägrar ta det. Lucina. Vissla. Nej, de åkte nu. Det är bara jag mot en. Det här med sig 40 HP. En Aurelion Sol. Det är ju maxlevel, så vad fan ska jag göra liksom? Rolla kanske. What and can do, what and can do. Och fy fan, hans arm är så stark. Kanske åker du. Ja, det här med den stark. Sin Sao vet du, med Rabadon. Han bara fly... Nej, vad mer? Irelia med Rabadon, hon flyr på one-shot all. Ja, Irelia med Rabadon är helt open. Irelia är helt broken. Två. En jävla comeback ändå.